Välkomna tillbaka till Pike Fight, tävlingen där Söder Sportfiske utmanar andra legendarer inom sportfiskebranschen i en gäddfisketävling. Vi befinner oss fortfarande i Mälaren. Det här är eftermiddagsdelen och idag kommer det delas ut poäng för andra gången i tävlingen. Oh, det är 10 kilos. Yes! Ja! Oj, oj, nej, okej. Det här hände under förra avsnittet. Team Westin hade en vansinnigt bra förmiddag. Laget leder och tog en fantastisk gädda på 106 cm, men det är väldigt jämnt med mycket och stora fiskar. Mälaren visar sig verkligen på sin bästa sida idag. Yes! Laget som ligger tvåa är utmanarna för tävlingen, Söder Sportfiske. Henrik och Niklas har fiskat bra, men väntar på de riktigt stora fiskarna som kommer att behövas för att vinna denna dagen. Bakom Söder Sportfiske ligger Team Avu, som hade det tufft i Trosa, men har helt klart hittat konceptet här i Mälaren. Härligt gubben! Jag visste det! Grabbarna har 398 cm och redan nu en fisk på 101 cm. Fortsätter det på samma sätt kan de bli livsfarliga idag. Och den gick lös! Nej! Det var på nu. Sist ut, kungarna av Trosa. Team Storm, som just nu ligger sist, har inte riktigt lyckats kroka de stora gäddorna än. Men vi får se hur de lyckas under eftermiddagen. Big Five ser ut på följande sätt efter halva dagen fiskad i Mälaren. För er som missat tidigare avsnitt kommer här en snabb regelgenomgång. Fyra team gör upp om Pike Fight under 3 dagar i 3 olika klassiska gäddvatten. Varje lags 5 längsta gäddor per dag ger poäng, liksom varje teams 5 längsta gäddor under alla 3 dagar. Det här är Pike Fight 2016. Nu kör vi igen! Liksom bara burna. De sitter oftast då också när man fevar sådär fort. Vestinarna, de har ju fiskat smått, svimmen. Mm. Den är alltså 12 cm. Ja. Den fullnillar ner dem ju hela tiden. Men hur är den här alltså? Och då måste jag slå ner då, den kan man ju inte fiska snabbt. Det är bara, alltså hamnar vi i en snipvik nu, det är bara lätta därifrån. För det räcker inte längre med några 80 fiskar och grejer. Vill jag börja uppgradera till 90 plus typ rubbet för att ha en chans. Ja. För de där kommer att putsa siffrorna. Och... Men jag vet inte, jag tror att i en snipvik kan det stå stor fisk också. Eller ja. Jag tror du och jag får en kamp oss emellan idag om att komma överens om... Till skillnad från deltävling 1, där allt gick Storms väg, måste de nu komma överens om en plan om hur de ska jaga i kapp de andra teamen resten av dagen. Team Westin däremot sitter i en helt annan sits och nu stämmer vi av med grabbarna vad de tänker inför eftermiddagen. Nej, vi kommer faktiskt fiska under samma sätt någon timme till. Sen kommer vi byta lite taktik och fiska lite annorlunda faktiskt, på helt andra sorters platser. Faktiskt. Så det är lite skoj, eller? Ja. Jag måste faktiskt säga att jag tycker resultatet hittills, det är ungefär vad man kan vänta sig. Alltså det är alltid någon som springer på liksom större fiskar här emellan och det är ganska schyssta sviter ändå. Vestinen där 460 cm, det är bra att ha vid lunch. Men det är det, vi märkte det själva också, att när något händer så händer det snabbt. Man plockar en 100 cm, en 85 liksom. Man kan plocka 300 cm också ibland. Så ja. Det är bara att ligga i. Vi har ju haft en enkel taktik idag. Vi kör riktigt stora swimbaits över gräset. Och de största fiskarna har tagit på det. Och det är det vi kommer köra vidare på. Det är det som funkar bra för oss. Vad kan du dra fram för SC-skjort även, Henke? Ja, men det kan vi göra många. Nu ligger pressen på Henke. Ja, det gör det. Nej, jag kan säga så. Jag är bara kastkanon. Vi ska fiska yttersta slånarna och försöka dra en 85 eller någonting. Bara för att hoppa upp 10 cm. Mm. Sen måste vi
gå all in på att dra 90 plus fiskar. Mm. Inte bara för att vända den här dagen, eller vända och vända, utan vi måste ha med oss dem. Ja, till Big. Till big. Vi kan med oss. Alltså får vi lite otur med lampa och bleke imorgon, då är vi rökta. Samtliga deltagare verkar ha satt en kristallklar strategi för eftermiddagen. Det kommer utan tvekan bli en intressant upplösning av deltävling 2, eftersom fisket varit så bra under första halvan av dagen. Ja, nu är vi på hunter down resten av teamen alltså. Ja. Nu, är det... nu kör vi en friliggande grynna. Som vetter ut från en vrik. En stor öppen fjärd. Det finns rätt bra med gräs på den. Och vi hoppas att det ska stå... Nej jävlar! 90 plus, ser du han? Fan! Åh, oh, han kom precis vid båten. Han tog han om en... Jag ankrar ner här. Ja, det där var typ 90 fisk. Kom igen. Alltså det kan gå fort det här. 3-4 90 fiskar, då är vi där igen. Ja. Fan, vad gött det här behövde vi. Riktigt jävla mycket. För självförtroendet. Jag fiskar fort. Inga spinnstopp, någonting. Jag försöker bara tvinga dem till att ta han. Vi kan visa det. Den där var inte duglig till det. Han var inte ens i närheten. Var den fin? Den här är riktigt fin. Den här är riktigt fin. Se om den är bra. En riktigt fin gädda. Snälla! Snälla, vänta, vänta. Ja, jag är lugn. Är du som är lugn? Det är jag som inte är lugn. Vänta. Jag har den! Yes! Bra Tobbe! Fy fan! Yes. Så ska det se ut. Vill du ha någon tång eller? Ja, nej, vänta. Ja. Okej. Okay. Ja. Fan, fin där. Nice. Vilken jävla... Bra Tobbe! Nice. De finns här inne i gräset. Men man måste vänta ut dem. Och det är det som är svåra. Det är... Det här är ett riktigt mind game. Det ligger, gäller att ligga och grinda de här gräskanterna. Och gör man det på rätt sätt, med rätt bete, då sitter den till slut. Och nu ska jag ta min tredje stora för dagen. Och sen jävlar ska vi ta det här. Abu höjer sig 32 cm och går därmed om Söder Sportfiske. Ytterligare en bra fisk för Big Five. Och de ligger riktigt bra till i den sidotävlingen. Westin ligger fortfarande en bra bit före och behöver inte känna någon större press just nu. Där var det. Huvudsakligen det blåser och sydlig vind, va? Det är nummer ett. Sen klart att mulet molnigt är ännu bättre, absolut. Men sen om det blåser hårt, då kan det bli grumligt vatten på vissa ställen, grumla till. Och så vissa ställen kan bli sämre för att det grumlar till och blir för grumligt. Och vissa ställen blir bättre att det börjar röra om det. Thomas, kom och ta den här. Är det någon som ibland kan vara verkligen bäst, är det den? Den kan verkligen vara överlägsen. Ja, man har provat med alla andra, så kör man lite med den. Jag är helt enig. Jag hade i Tyskland för några år sedan, hvor vi havde kørt stenhårdt på samme sted og fået flere store, og så var der helt dødt. Kørte vi en gang over med den her, og fik yderligere en på 10,5. Ja, det ser. Ja. Jeg skulle det været lidt grumligere. Den der har været for jævla bra. Med 90 fiskar, eller inte ens det då, men där missade jag en. Det är så.
Ja. Tog jag. Oh. Nej! Nej! Fan, den såg ju bra fisk. Fan också! Helvete, det var ju stumt. Fuck! Bra med baklänges. Åh, vad synd. Shit! Då var det tvärstoppet. Ja, jag såg. Det var ju för fan med en stock, alltså. Men som precis sa, behöver vi något hugg sådär för att tro på fisken. Det har varit så jävla hett med. Vi har fått alla våra största idag på spinnerbaits. Det är bara att gnugga på med det, alltså. Det där var tungt. Sammanbitet. Jag tänker att det... Ja, vi hade en sjukt bra förmiddag. Och nu i eftermiddagen, då har vi gått in för att försöka få riktigt stor fisk. För det är det vi behöver. Och Henke brände ju precis ett, vad vi tror var en riktigt stor fisk. Och då känns det tungt. För det var precis vad vi behövde. Så det vi gör nu kommer vi glida ner på växtbältet här. Dra en gädda eller två. Jajva förhoppningsvis höja oss 5-10 cm. Och sen kommer vi gnugga på värsta surhaket. I 2 timmar. Men vi behöver en meters fisk, det är bara så. Inte bara för den här dagen utan för Big Five-grejen. Sen är jag helt övertygad om att gäddarnas huggvillighet, jag tror inte den har blivit sämre alls på eftermiddagen. Det är våran taktik och de ställen vi har legat på som inte riktigt har tajmat in bara. Så att det kommer nappa i de andra båtarna. Nu sitter den bättre! Ja, nu har vi en fisk. Nu är den bättre. Nu, äntligen. Nu. Ja! Härligt! Nu bara snabbt som fan så fortsätter vi att uppgradera de här. Yes! Äntligen lite fisk. Så. Sen vet jag inte alls hur det ser ut. Sitta, den är bättre. Den är bättre. Ja, det var kanske den som var. Den var bättre. Det här är bättre. Den här är bättre. Ja, det är bättre. Det är nog bäst idag. Ja, det är typ som den första. Nu har jakten börjat. Nu har vi lagt en ny drift. Vi har precis plockat 2 stycken. Gick det bra? Ja, jag var i kroken med underarmen. 68 till 74. Bra. Nu kör vi hårt. Jogga kapp de där andra. Stor igen. Ja, stor igen. Inte lika stor, men... Tror du den är hyfsad? Ja, den är hyfsad. Ja? Den är hyfsad, det tror jag. Yes! Den är 75 i alla fall. Ja, det är den. Den är lång. Juhu! Fan, vad bra! Tar vi en till? Då tar vi en till, sen är vi jävlar med. Sen är vi farliga. AB fortsätter dra storfisk och ligger nu snäppet efter Westin. Storm har också hittat ett bra område och jobbar sig sakta men säkert uppåt. Söders däremot har gått väldigt trögt men har nu bytt taktik helt. Nu är det dags att försöka nöta upp de där riktigt stora gäddorna. Fan, det är spännande nu alltså. Känns som att vad som helst kan hända. Oh, jävlar, jag hade den efter igen. Oh, den där var fan, den där var ganska bra alltså. Det är ju som med läkfisket, men de är ju här. Ja. Oh. Här, nu de är här. Någon kommer ju nypa. Nu har vi på 10 minuter. Hade du en sån nu? Oh. 10 minuter har vi haft. 4 kontakter? Ja, nej. Du har haft en. Jag har haft 2 efter. Jag har haft 2 hugg. Och fått 5 kontakter. Ja, 5 kontakter har vi haft på 10 minuter. Så nu är vi där fisken är. Nu gäller det bara att få en lång. Ja, och tänka så här. Och nu helt tänker jag att... Där! Nej, jävlar! Shit! Den var ju fin ju. Dra med bara. Intressant alltså. Bränn den fin.
Vad fan händer, Henke? Han bara kom upp och tog hela betet. Hur svårt kunde det varit? Det är helt rätt att bara ligga här så här. Hur jävla tråkigt den är alltså. 4-5 kilos fisk kom upp bara puff. Det var precis den där som vi verkligen behöver. Absolut minst 90-95. Oj. Nej! Nej, nej. Det är inte sant. Du skämtar. Jävlar! Dubbelhugg, det är inte sant. Jag bränner den också. Vi bränner ju varenda jävla fucking fan fisk. Det är ju helt sjukt nu för fan. Det är ju helt jävla sjukt nu. Han är efter. Där, men den var liten som tur var, din jävel. Vette! Fan också! Fan alltså, nu är det så jävlar vad jag är. Inte hoppa i båten. Nej. Det är bara så jag skrämmer bort dem. Fan, det är ju så mycket fisk här. Kommer ju få en. Det ligger precis där du ska undika. Fisken sätter. Den är fin. Oj, den var bra. En fin fisk. Nej. Fan. Satan. Hej, ser du violen? Där. Fan. Såg du violen? Ja, jag kände fy den. Fy fan. Vad bra fisk igen. Fått många stora. Fisk! Stor! Första kastet efter du pratade i telefon. Ja, kanske. Ja, den är ganska lång. Team Westin måste slå 85 cm för att förbättra sitt resultat. Det är ingen lätt uppgift, men man märker att de verkligen vill vinna den här dagen. Nej, den är otroligt. Det går visst in 7 Goldwing. Tre på raken. Flashback till igår. Fan! På den där brukar man inte missa. Första kast. Svårt att säga. Han simmar hitåt så jag vet inte. Ja, kanske. Ja, gränsfall. Men den är över 80. Jag tror inte det räcker. Men den är bra nu, Goldwing. Team Westin fortsätter att dra fisk, men ingen över 85 cm. Abu ligger hack i häl på Westin och behöver snarast möjligt veva fast en 90 cm fisk för att ha en chans att gå om. Nu ska vi peta bort 80, Håkan. Ja. Det är helt otroligt. Alltså grejen den att vi är nog... Jag tror att det här resultatet är för lite för vinst. Men tar vi en bra fisk, då vinner vi. Det tror jag. Alltså, det räcker med en bra jävel till. Den är bra. Oj. Den där är riktigt bra. Snyggt, Håkan. Ta det lugnt då. Stå kvar där du. Gör det bara. Ta det lugnt. Det var såna jävla huvudgung alltså. Ja, jag såg det. Va? Jag såg det. Som på en stor gädda.
Ta det lugnt bara. En fin gädda där, Håkan. Ja. Det är en fin gädda. Ta den, ta den, ta den! Ja! Nu satt den. Yes. Vilket jävla fett då. Fan vad gott! Storgädda! Men räcker den här för att ta över ledningen? En riktigt fin gädda. Ja, jag satte dit en rasselkammare och sen la jag dit ett annat huvud, skruvade dit en annan skalle. För kopiera lite av det som Tobbe hade. Och ja, vad fan, här är resultat. Så. Då får man ju tro på det. Jag tyckte det var 95. Ja, där. Vänta. Så, 95. 95 centimeter! Vad är det som händer? Sist igår och först idag. De har lyckats gå om Team Westin, vilket verkar nästan omöjligt vid lunchrapportering. Ännu en gädda till Big Five. Och nu är det olidligt spännande. Den där femöringen jag tappade bort för 3 år. Jävlar vad du... Åh, nu sitter en stor! Ja, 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 det är det här. Nu är vi... Nu snackar vi. Det är nu snackar det vi. Är 90 plus i alla fall, lätt. Det där är 90 plus. Ja, den här är stor. Fan vad nice, den här behöver vi. Ja. Du med? Ja, jag är med. Den är meter plus. Den är lätt meter plus. Åh, nu har vi en fisk. Ja! Vad skönt! Ja. Jag tror inte metern räcker, Mattias, men det är stor som... Yes! Två är borta. Jag vill ta honom på den här sidan för då. En klassisk 95. Vill du trycka ner den? Han är inte så jävla stor. Det är inte snitt. Vad fan? Vi har blivit helt blind. Du, vi har fått... Jag tror Söder har lurat oss med måttbrädan. Har vi fått en annan måttbräda? Ja, det är mycket längre 86, mellan. 86, va? Åh, bytte plats direkt en 86a. Men det är sådana här vi behöver. Första kastet. Jakten fortsätter, grabbar. Jakten fortsätter. Storm har hittat en friliggande grynna som håller större fisk. Är det här Storms kort för att lyckas knappa igen på de andra teamen? Men vi är någonting på spåren nu och vi hamrar och hamrar och hoppas att släppa ifrån sig några till. Jag tror den där var 98 centimeter. Ja, 90 tänkte jag att den var säkert. Men det är det. Sen när man såg den i hoven då var den inte lika lång. Men, när man... ja, men jag trodde, nu tror jag, jag kan ärligt säga att jag misstog även i hoven att den var större. Men det var en uppgradering och det är det viktigaste. Det är så annorlunda mot vanliga fritidsfisket. Det här, man, det här... Oj, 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 oj! Det var likadan. Det var en likadan. Fan att de inte... Kom rakt underifrån. Rakt underifrån upp. Och han sög inte igen någonting, men... Nej, han var inte på. Nej. Men det vet vi, du har en till min sån här. Team Westin har blivit omkörda av Abu och behöver nu en 92 cm gädda för att återta ledningen. Det här kommer inte att bli lätt. Ja, men det var pissigt att se den. Den virker jo i går, den skal lige tage. Den går så fint i vatten. Så. Vi fiskar oss hela vägen bort. Både... den är fin. Den här är fin. Den går djupt. Den är fin. Oj! Den är fin. Kom igen nu, Thomas. Yes! Bra. Tack. Han har fått i dig, Mr. Andin. Jag var förbannad igår. Ja! Den är lång. Ja, den är ganska. Den är 90. Vad har du? 90... Nej, där nu. 92. 92 centimeter. På drag faktiskt. Bra drag.
I sin swim har varit bäst, men jag tänkte jag måste prova något annat. Fisken är 92 centimeter och de är helt ovetande om att de nu gått om AB med 1 centimeter. Det här kommer bli en fight in i det sista mellan Team AB och Team Westin när det bara är 90 minuter kvar av deltävling 2. Jag tycker det är jävligt bra jobbat, ja. AB, ska jag säga det. Du ska veta, alltså, jävligt bra. Jag känner som så här, att det är ungefär det här som har varit planen. Ja. Men nu har Ronny fått en sälla stor fisk, så nu måste vi ha en till stor. Ja. Men jag har några riktigt bra, jag har 2 riktigt bra ställen till. Hos Söder Sportfiske är det en uppenbart frustrerad stämning efter många missade fiskar. De är efter och de hugger och de jäckar oss. Eller så är de på i någon sekund. Kan vi inte bara drappa upp typ 3,95 i alla fall eller någonting? Det ska inte vara så jävla svårt. Det är svårare. Men jag får en släppt. Nu har släppt den jävla skiten. Jag timmar sedan var det typ 2 godkända den första dagen. Så låg de där hela dagen om och med. Nej! Va? Var den stor eller? Ja, hur fin som helst. Nej, men alltså, vad fan är det här alltså? Åh! Va? Det kan ha varit en metersfisk. Ja, men skämtar du? Gjorde en kanelbulle av den när jag tog. Nu är det för mycket fisk här, Henke, alltså, på riktigt alltså. Där, ja! Yes, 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 yes! Nej, nej, nej! Nej, du skojar! Kolla vad du gör! Nej, gjorde en kanelbulle av din också! Nej, jag bryter ihop alltså. Det här är för fan helt jävla sjukt. Är det inte sant ju? Det händer ju inte det här. Det händer ju inte ens. Det här, alltså, det här är ju helt jävla sjukt nu ju. Det ska inte... Stora fiskar slickar inte på betorna. Alltså det ska inte hända liksom. Fy fan, alltså, det känns ju som att man kommer fan få ett nervöst jävla sammanbrott. Lätt 6 kilo fisk som kommer ihåg. Va? Det var lätt 6 kilo fisk som tog. Undrar om den andra remoten finns någon så att den ska hålla en på plats. Där! Yes! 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 Kom igen nu, är väl någon liten jävla snipjävel det här bara, eller? Vad menar du, Henke, med hoven? Fan, är det en bättre fisk, eller? Ora, fan, det är en bättre fisk! Det är en bättre fisk! Yes, det här är en bra fisk. Fy fan, vad skönt. Kom igen nu. Ha lugnt. Känn kil. Nej. Jo, den är lugnt. Den är bättre. Va? Den är bättre. Yes. Men det är inte, inte den vi vill ha. Nej. Men det räcker oss. Den kanske är... Ja. Kolla, lika tjock som den förra där. De har det bra här. Ja. Men det är 85 alla gånger. Ja, nu fick jag 86 här och det är ju... Vi har tappat betydligt bättre fiskar, men det är skönt. Vi är på ett ställe nu som håller mycket fisk och stor fisk. Och vi har typ 1,5 timme kvar, max av tävlingen. Eller av den här dagen. Så att vi måste. Vi har en jävla press nu alltså. Vår första upgrade dessutom på evigheter. Ända sedan lunch. Vi har bränt så mycket fisk. Vi har bränt så mycket fisk. Dubbelhugg, allt möjligt. Stora fiskar och stora virvlar och allt möjligt. Men man har liksom inte velat, men... Det är knappt till den där så att den lossnar i hoven. Så de tar ju så försiktigt alltså. Okej, nu kör vi. Där! Yes! Fisk igen! Yes! Jag tror inte att den är stor tyvärr. Men jag vet inte. Man vet det var väldigt rassligt, rappigt det där. Men vad vet han? Mm. Jo då, fan. Det kan vara en kan vara samma size. Ta lugnt. Ja, stopp. Det kan vara en upgrade här också. Det kan vara. Jag poserar med Niklas fisk. Men 2 kast i rad, 2,86er. Det är alltid något. Vi höjer oss. Behöver de där. Men med betydligt större fiskar vi missat. Nicke och Henke höjer sig. Men det räcker inte. Nu verkar det dessutom som att Westin kommer in på samma ställe. Vad är det som händer? Jag tror de fick en nu. Ja, han får en här och håller på med inom. Fan också. Skitdåligt här!
Nej, det var en brax egentligen. Litar du på dem, Ronny? Nej. Absolut inte. Full av skit. Nu kommer vi stå in till vårat hotspot här i sista timmen. Det är ju som man håller på att bryta ihop inombords egentligen, men vi har ingen regler egentligen, så man fiskar där man vill. Ja, ja. Det gäller det. Men det är det som är meningen. Det var jävla. De hade dessutom ingen, jävla där man kan också säga så här, de hade ingen aning om att vi låg här nu. Det nej, är nej, mycket nej. Deras plan. Nej. Klockan tickar och det är bara 45 minuter kvar. Samtliga lag sliter in i det sista. Team Abu har kommit fram till deras sista hotspot och jagar nu ledningen. Och Team Storm åker tillbaka till det stället där de varit i kontakt med stor fisk under förmiddagen. Nu sitter jag. Åh, den var stor! Den var stor. Det där var meterfisk. Alltså min förbannelse... Man ska inte svära i tv, men alltså nu börjar jag. Det här är löjligt. Det där är löjligt. Han kom under båten. Han kom under hans kameramannens fötter. Där kom han under båten och bara... Ja, det är löjligt. Det där är löjligt. Men det var ju också där. Den där tog inte... Han var på. Men han tog inte riktigt för... Nu ankrar jag här lite. Vad ska jag göra? Det går bara inte nu. Det där var en 7 kilos fisk. Den såg jag hur tydligt som helst. Nej, men vi har bra ljus nu. Väldigt bra det här, ljus. Ja, det är klockrent. Det här blir inget bättre. Riktigt bra jaktljus. 30 minuter kvar och nu ställer vi oss frågan. Vilka kommer vi kunna kröna till kungarna av Mälaren? Ja, bra. Jag berättar fisk. Det här är bra fisk. Ja. Det här är bra fisk. Håll i den där jäveln. Det har hänt något mer. Vad fan är hovjäveln? Kom igen nu Henke, för fan. Det måste vara bättre fisk. Hur fan såg det där bugade på ja, bra? Ja, jag såg. Nu, shit. Kom igen. Nu är det nerver. Vad bra nu, för vi behöver en sån här. Åh, det är en bra fisk. Det är en bra fisk. Han var redan uppe i ytan tyvärr redan efter hugget. Ja, den var det. Jag vill inte att det ska upp igen. Det är en bra fisk. Det här kan vara våran dagens. Oj, oj, oj. Yes, det är bra. Det är bra. Det är bra. Åh, oh, kom igen. Åh, oh, nej. In med handen bara. In med handen bara. Ja, där då. Ja! Yes! Oh! Bra! Yes! Yes, 95. 95. Yes! Get down. Get down. Äntligen kom en lite längre fisk som vi har kämpat för. Nu drar Henke på 95 centimeter. Alla dessa missade. Så kommer det. Och jag har haft så mycket fisk. Tredje upgraden. Det är en viktig fisk det där för tävlingen. Back! You go baby! Grym fisk för Söders, men det räcker inte. Fortfarande 17 centimeter bakom Team Abu. Bra. Det här är bättre fisk. Åh, bättre fisk igen. Det är helt jävla sjukt alltså. Det är magiskt. Det är magiskt. Oj, oj, oj. Det är stor.
Och det här är hur stor som helst. Precis hur stor som helst. Det är jättestor. Jävlar i helvete. Det är jättestor. Det är för fan. Och det är en 10 kilo. Kan vara. Gå i hovet. Yes! Yes! Där! Så ja! Fy fan vad bra! Ge mig den där jäveln bara. Overkligt. Overkligt. Vilken jävla fisk. Aj för fan. Vilken jävla fisk är det? Ja, in med den. Du är det stor eller? Det här är helt sjukt. Vad är det som händer? Det här är en riktigt fin gädda. Tjock som den är ställer vi oss frågandes. Håller den längden? Är fisken längre än 104 cm så tar de över ledningen för första gången idag. Jo då, för fan lätt. 105. 105 cm! De snor ledningen från Team Westin framför ögonen på dem och går därmed också om Team Abu. Vi har alltså tre topplagen inom 3 cm med 20 minuter kvar. Ska det verkligen sluta så här? Det är helt orimligt. När vi som mest behöver det, efter det missade 10 skapliga fiskar. Båda på McTail med hemmalimmad Big Tail på. Sjukt bra storgäddbete. Det är just den här sjunkande. Och jag är så jävla lycklig. Helt galet. Jag slukar McTailen på kort lina framifrån. Han var en liten svans som stack ut. Oh. Det är inte sant. Det är fan inte sant alltså. Fan också. Det är tamme fan otroligt alltså. Ja, nu jävlar blir de giftiga. De har fått 2 riktigt fina fiskar nu på 10 minuter. Fan, om vi ska lägga oss bortom för dem och lite längre ut. Det är också en bra plats. Fan vad vi har slitit alltså. Så bra förmiddag. Ja, nej men det är helt jävla galet nu alltså. Henke, det är också en bra fisk. Det är en bra fisk. Alltså han är on fire nu. Det är så sjukt alltså. Det är så sjukt. Nej, alltså. Fan, har du tagit 3 kast eller? Det är helt jävla galet. Kvällsljuset. Just nu känns det ju faktiskt, först tyckte jag inte kändes sådär, att det var en okej fisk, men nu känns det ju... Ja, 5,90. Känns bättre och bättre. Åh, oh, det är en jättebra fisk. Det är en jättebra fisk. Jättejävla fin fisk igen. Det är helt galet det här. Fy fan, mina knän skakar, vet du det? Jag förstår det, Henke. Det är ju någonting magiskt över det just nu. Oh, i helvete, mitt rete är där. Den här är mitt rete. Nej. Oh, ja! Fucking 7 cm. Vad är det som händer? Alltså, bara, dang, dang, 4 kast och han har bara... Det är helt jävla galet alltså. Släpper in. Det här är nästan för bra för att vara sant. Grabbarna hovar en till fin fisk på 97 cm och tar sig nu upp på hela 480 cm. Sanslöst. Ja, nu är det 49. 11 minuter kvar. 11 minuter kvar. Alltså 3 stora har de fått på en kvart. Lär.
Ja, men vi ska inte måla fan på vägen än. Efter en helt magisk dag på Mälaren med mycket och stor fisk är det nu dags för lagen att plocka ihop och göra sig redo för rapport. Nu är vi färdiga. Ja, nu är vi faktiskt färdiga. Och jag är nöjd. Det är jag faktiskt. Jag är jävligt skitbra, nöjd. Tobbe. Jag är jävligt nöjd. Alltså, dagens fiske gick prick enligt förväntningarna. Det var prick så här många och så här stora vi skulle fånga. Till och med lite mindre. Ja. Och vinner vi inte på det här, då har de andra fiskat jävligt bra. För att det är den här turen vi har haft idag. Det är en riktigt bra tur på Mälaren. Grabbarna verkar helt klart nöjda, men frågan är nu bara vad deras slutresultat är. Team Westin slutar på 468 cm och är därmed 12 cm bakom Team Söders som gör den mest makalösa avslutningen någonsin. Helt otroligt. Nej, fy fan. 480. Och slog oss med 12 cm. Det är helt otroligt alltså på sista jävla fuck. Team Storm slutar på 405 cm och hamnar på sista plats efter dagens fiske. Frågan är nu bara vad Team Abu slutar på. Har deras sista hotspot levererat eller inte? Oj! Va? Dra mig baklänges på en liten vagn. 467 cm och AB hamnar 1 cm bakom Team Westin och lyckas därmed inte gå om. Helt sjukt, jag måste säga hatten av till hatten av. Men Håkan och Tobbe som Team AB. Ja, hatten av, hatten alltså, av, men vi har vunnit. Yes. Yes. Men jag måste bara säga det, det har aldrig hänt. Det är 4 team ute. 3 team får 467 cm eller mer. Ja, det är helt galet. Alltså, vad är det för killar man är ute och tävlar mot? Det är overkligt. Det är helt galet alltså. Det var svårt. Men. Ja, fy fan. Det är hårt alltså. Ja. Ja. Jag kan bara säga att de andra har fiskat ruskigt bra. Ja. Vad ska man säga? Det är ett fantastiskt resultat. Efter dagens fiske i Mälaren ser poängställningen ut som följer. Just nu leder Söder Sportfiske Pike Fight 2016. Och så här ser Big Five ut just nu. Missa nu inte avslutningen av Pike Fight 2016. Nästa vecka ses vi i Östhammars skärgård. Samma tid, samma kanal. Glöm nu inte att prenumerera. Jag tror vi ska åka in och fiska braxfiske. Braxfiske. Ja. Vi behöver dessutom riktigt stora fiskar. Och då är det stora där. Ja, det är vinna eller försvinna som gäller. Vi måste satsa på bara stora. Vi gör det. Ja. Det känns rätt. Ja, vi gör det. Vi fegar inte ur. Nej, det gör vi fan inte. Vi vinner eller försvinner. I'm a wanted man. I got blood on my hands. Jag visste att de skulle stå här nere på den här jävla vinkanten. Vi går och fiskar över liksom växtbälte efter växtbälte efter växtbälte. Det kommer kännas helt hopplöst. Det gäller bara att våga tro på det vi gör. Vi kommer komma på någon fläck där vi hittar huggbild och fisk. Man står där och säger så här: tänk om du kunde överraska någon gång. Och så bara, smack!